ska jag? Du får säga då. Ja. Får se vad som händer. Välkommen till sommarvloggen. Ja, i Monas sommarvlogg. De har ju stegar här. Jag har varit räddningssteg. Räddningsstege. Det är i Slottsparken vid Svartån. Det är väl din sommarvlogg det här? Ja, men vi kan ju lika gärna förbereda nu. Ja. Nu är vi uppe på, jag vet inte vad den hör, är det Strömparterren? Den holmen. Strömpisholmen. Nu ska vi försöka filma, vad heter det, naturparken? Vad heter det? Naturhubb. Naturhubb. Nu har jag en räddningsstege till här borta. En av de kanotnissarna när de inte tar sig upp. Det är vi igen. Jag vet inte varför vi ska vara med bild hela tiden. Men det är väl någon, det är en ny grej. Kolla, staty. Jag ska filma sommarhubben. Ja, det är någon form av staty. Här står det någonting. Är det den bryggan för att gå in? Kanoterna. Eller är det bryggan för att bada? Jag vet inte, det ser ut som de har byggt den för kanoterna. Var inte enligt kommunen så kan man ju bada eller enligt vad de tycker? Ja, i Hästhagen, ja. Mm. Men Hästhagen är inte det samma som det här? Jo, men jag vet inte om det förorenas någonstans på vägen ner. Nej. Men enligt kommunen är Hästhagen badbar i alla fall. Ja, en digital quiz. Vad en rolig idé. En information. Ett par food trucks. Vart är jag jäkligt hungrig? Och här ser ni slottet. Så vi är precis i slottparken. Det skulle väl vara Örebros äldsta almar här. 1760-talet tror jag. Jag tänkte prata om. Hämta appen står det. Ett GPS-quiz. Så, ja nu har vi listat ut hur det funkar. Vi gick in på Play-butiken först. Ja, man var tvungen att ladda hem appen. Tipsrundan, du laddar hem appen. Och sen skannar du en QR-kod. Den. Ja. För att delta i det här quizet. Användarnamn. Ja. Får hitta på något då. Ja, delta i quizet. Ja, tillåt när appen används. Eftersom det går ut på att det är GPS. Antar jag att man måste så tillåta. Ja, då går vi det här quizet. Om du vill. Ja. Hur vet du vart jag ska gå? Filmar vi kanske när vi kommer fram till en sån plats. Här fick jag fram det, men för att få fram av den måste man minska ner den. Ja, enligt det här så är det ju 5 frågor på det här quizet då. Och då ska vi börja med fråga 1. Så får vi se vad det står där. Vad det står där borta, ja. Vi går. Ja, statyer har vi här i Örebro i alla fall. Man ser mycket på vägen. Ja. Jag puttar på en vattensten. Ja. Ja, jag antar att vi hamnar här tillräckligt nära. Ja, så får ni lista ut vart vi är någonstans. Här är någonting som man inte ser från marknivå i alla fall. Här kan det vara en Jesusfigur typ. Är det en gammal kyrka det här? Ser nästan så ut. Det är ett kyrktornet där uppe då? Ja. Det ser ut som ett kyrktorn. Men inte så ofta man tänker på att det ligger en kyrka precis här. Nej. Ja, jag vet inte vad det ska vara för något, men det är lite windly i alla fall. Det ser ut som en laxtrappa. Ja, någonting. Jo, men det är för fiskar. Eller fiskarna ska simma baklänges. Ja, det var ju en fin park. Ett tips på den här, den steg oss åt huvudet tror jag. I alla fall en lite fin ö här. Lite räddningsutrustning. Vad säger du? Ja, får väl säga att det här var allt för sommarvloggen. Jag vill rekommendera tipspromenaden om man vill få stig. Ja, det var säkert rolig, men det vi mäktar inte med. Nu vill vi bara sitta och njuta lite. Ja. Ja, men då börjar man bli hungrig. Ja, det också. Ja, men vi ses i nästa vlogg. Ja. Vi tar det så bra så länge. Mm, ha det gott. Hej då.